bitti ya ta. Det är så bra, Henrik! Nej! Aldrig! Vabba! Vem är domaren? Ja. Men vad fan! Det är faktiskt klunst där. Du är faktiskt jättestilla på honom. Jag ska kunna ta den. Ja, du vill nog lika. Ja, det tror jag inte. Ja, han gör det. Fan vad het! Jävla stöd! Okej, en sista då. Nej, jag hinner inte. En kort. Jo, det är kort. Cool, cool, cool. Okej, en sista. Cool, okej. Det här var mycket roligare än det gamla. Okej. Går det bra? Går det bra? Sådär. Upp till riktigt. Cool. Kort. Intensivt. Är du med? Allt är bra.